välkomna till en ny helgvlogg. Det är lördag idag och jag tänkte jag skulle filma en helgvlogg. Jag har ju börjat skolan nu, så jag har funderat att enda dagarna jag har typ tid att vlogga är helgar. Därför tänkte jag att ni skulle få följa med. Det är första september idag då jag filmar och det är mina Thomas månadsdag. Vi tänkte vi skulle ha lite dejtkväll och vi ska just för och handla. Så det som står på schema nu. Och dessutom har vi, tada! Brorsans hund här hos oss. För de är nämligen i Rådos. Så vi tar hand om lilla Noppo. Medan de är borta. Och hon har en liten trött på huvud. För hon har lite utslag som inte får kli på. Så sånt. Men nu ska vi dra och handla. Förresten så har vi ju ny bil. En ny Golf. Som är riktigt fin. Ska vi föra och handla i nya bilen. Det är så skönt att ha en bil som fungerar nu. För vi har ju varit utan bil typ hela sommaren. Och jag är lite förkyld, så om jag har dålig energi så är det på grund av förkylningen. Men det är så länge sedan jag har vloggat så jag vill ha vlogg idag ändå. You're out of saving grace. When the world comes undone and you're feeling outrun and it's more than you can take when you're away. Yay! Vi sålde vår rullar utanför butiken. Så lunchen är fixad. Maten som förlänger ditt liv. Nej! Jag skulle bara noja, hej! Klockan är 13.37. Men så böter direkt. Så är fejla. Vi har ätit och är jätteslut. Alla är slut. Noppo är slut. Max är slut. Och Thomas är slut. Alltså jag har varit förkyld i typ en och en halv vecka. Men som varken blivit bättre eller sämre. Jag är så trött på det här. Jag är som både hosta och stocka näsa. Och jag har haft lock på öronen. Och nej, men man är ju helt trött. Alltså om ni har några bra tips på hur man blir frisk från en förkylning så kan ni ju som kommentera under. Nåja, nu har vi börjat laga mat för att den här grytan ska vara 3 timmar typ i ugnen. Vi ska laga en köttgryta som innehåller palsternacka, lök, vitlök, kälkselleri, morot. Så har vi köpt sån här rostbiff av nöt och rödvin och svampar. Och så ska jag var riktigt länge på låg värme och puttra. Så det blir som, och så kokar vi något ris till, tror jag. Jag går ju med potatis som en här. Jag äter så mycket potatis nu på sistone så vi känner för ris. Så det blir som varmrätt. Vi tänkte vi skulle samla 3 rätter. Så det blir varmrätt. För rätten så har vi köpt någon sån här typ röra med någon lax och räkor. Alltså typ liknande skagenröra. Så här ska vi sätta på malaxlimpa. Och det blir som före. Och så tänkte jag faktiskt att jag skulle fixa en äppelpaj. Så här blir som dagens meny. Tycker ni annars om selleri? Jag typ hatar selleri. Men
Det ger ju väldigt mycket smak. Men man vill inte äska smak för mycket. Så ska jag förresten också vara i timjan och matgrädde. Vi har aldrig lagat det förr. Vi har typ kollat en video där Matgeek lagat någon gryta på YouTube. Och ja, men vi följer typ inte några recept utan vi använder lite det vi har här hem och tänkt se vad det blir till. Selleri är konstigt. Det kan vara som skalselleri. Jag vet egentligen inte. Men jag är lite så här som rabarber. Jag har sådana jobbiga strängar. Så jag tar nu bort en del av det. Jag har ju haft första veckan i skolan nu. Och det har gått så där. Vi har haft typ skola varje dag. Eller vi har haft skola måndag, tisdag, onsdag och torsdag. Igår så var vi lediga. Men vi gjorde några skoluppgifter här hemma hos oss. Men i alla fall. Så jag har varit lite nervös för hur jag ska gå i skolan nu. Då jag har varit sjukskriven. Alltså hur jag kommer ork och så. Och ja, nu första veckan så måndag och tisdag gick nog bra. Men sen som torsdag och fredag har jag varit jättetrött. Så jag vet som inte för att det är helt enkelt för att jag är så ovan. Att, nej men att vara med folk och som gör så det någonting en hel dag. Just eftersom att jag har varit sjukskriven så har jag ju som inte gjort så mycket nu. Eller så om det helt enkelt är att inte jag är riktigt redo. Så vi måste se. Nästa vecka har jag som tur bara typ onsdag och torsdag. Ursäkta. Alltså skola typ onsdag och torsdag. Så då är det ju som inte lika mycket. Bara 3 till slut. Men ja, nu ska jag bara skära lite grönsaker och sånt. Så jag tror jag går och lägger kameran i laddning nu. Så får ni sen följa med lite senare. Nu ska vi gå ut och gå med barnen. Och grytan är i ugnen. Och vi är så trött idag så vi skippar nog att laga äppelpaj. Jag lagar äppelpaj imorgon istället. Så det blir 2 rätter idag för att varmrätt istället. Det är nog lika bra. Låt mig visa er. Det är oskivat. Vem köper ens oskivad malaxlimpa? Tell me. Like and subscribe if you want your malaxlimpa skivad. Men nu börjar i alla fall maten vara färdig. Grytan har varit där i typ 2,5 timmar. Han ska vara ännu kanske 1,5 timme. Och här har vi ris. Och så nu ska vi börja laga förrätt. Och till här har vi köpt sån här röra. Det blir förrätten. Var är våra hundar? Var är hon? Det är farligt då man inte hör någon av hon. Hej. Se vad hon ser oskyldig ut. Det hade väl gjort något konstigt. Okej. Varför ser du så det på mig? Förrätten är redo. Hej, vi måste ju sätta på ljus. Det blev malaxlimpa med panikeröra. Ja, vi äter alltid framför tvn så vi ska se på någon film som heter Annihilation. I don't know. Men i alla fall. Sådär.
Gott. Nu ska vi fara ut och kör. Det är sånt man gör då man har en ny bil. Och det är mys att kör. Och varifrån kom du? Snart tillbaka. Helt nöjd. Till söndagen. Klockan är nu typ 1:30 och jag har redigerat en video och ja, that's it. Och nu har jag börjat tillreda en apple pie och jag gör enligt denna bok. Så vi får se vad det blir. Så jag håller på att fixa allt som ska vara i degen här i vår matberedare. Sådär! It's a piece of cake to make a pretty cake. If the way is hazy, you gotta do the cooking by the book. You know you can't be lazy. Never use a messy recipe. The cake will end up crazy. If you do the cooking by the book. Dagens lunch. Nu ska vi ta och äta lite lunch. Och sen tänkte vi att vi skulle fara ut och köra lite. Och far kanske till... Jag skulle vilja fara till Combo. Ni som inte vet vad Combo heter, sån här loppis, så de har en massa inredningssaker också. De säljer som nya saker. Och jag vill få dit och se, så vi ska få dit. Och så ska vi kanske få till Jysk. Men först blir det mat. Så ska jag måste få köpa någon hostmedicin, för min förkylning blir inte något bättre. Och jag bara hostar och hostar och hostar. Ja. Åh, jag blev så död. Har städa och fixa. Nämen, ligger du nere då? När det video jag redigerar så var en sån här video där jag provar eller typ visar upp och sminkar mig med nytt smink som jag har köpt. Och så samtidigt så berättar jag lite life update för er. Så han videon kommer upp idag nu på söndag. Så han finns upp redan, så om ni har sett han så kan ni ju gå och se han. Jag kan länka fast här under i beskrivningen. Men som sagt, vi ska ta och äta lite lunch nu. Och sen far vi iväg. Det var sån här jag hade tittat på. Det är som sån här. Vad ska man säga? Typ sammet. Det känns som att ingen av det finns som bara de här två färgerna. Det känns som att ingen av de passar i vårt vardagsrum. Eller vad tycker ni? Om ni tycker någon av de här passar så kan ni kommentera här under. Jag har svårt att tänka mig att någon av de här skulle passa. Den här ena är som ganska blå. Och den här andra är som typ gråbeige. Jag har inte vloggat nu idag, typ. Klockan är nu 9. Alltså jag har varit så slut. Jag vet som inte om det är på grund av som skolan, att jag börjar, eller om det är på grund av min förkylning. Eller vad det handlar om. Men jag är så otroligt slut. Allting känns tungt. Så... Men jag är liksom ledig ännu imorgon och på tisdag. Alltså måndag och tisdag. Så och eftersom att inte jag har filmat något mycket idag. Så för att få ihop till en video så kan jag fortsätta film imorgon. Men jag pallar nog inte att filma mer idag i alla fall. Vi hörs imorgon igen. Hej! Nu är det alltså måndag. Jag har kanske kommit fram till varför jag har mått så grymt skit. För jag har nämligen fått mens.
Idag har jag hemsk mensvärk. Alltså gud, den här vloggen blir så hemskt klagorik. Kan man säga så? I know. Men i alla fall, klockan är snart 16:30 på kvällen. Och Hanna och Nette har varit här och vi har gjort lite skoluppgifter. Därför har inte jag vloggat något tidigare. Det gick riktigt bra då vi gjorde skoluppgifter för vi började kolla på Forever 21. Vilket slutar med att vi gjorde en liten beställning dit. Oopsie. Så nu är jag riktigt taggad för jag har beställt en massa snyggt. Som jag kan visa till er sen någon vacker dag då jag har fått hem kläderna. Dagens planer är inte mycket. Ska vänta på att Thomas kommer hem. Så vet jag faktiskt inte vad vi ska hitta på. Jag fick just mail från Uppsala Akademiska sjukhuset. För att jag har faktiskt en snubbe i skolan som berättade om hur det är att jobba på sjukhus i Uppsala. Och det lät superduper nice. Så jag och min kompis Nette, vi skrev upp oss på en sån här intresseanmälan typ. Och nyss fick vi ett mail därifrån att vi skulle få komma på studiebesök dit någon dag. Och de som betalar resan dit och tillbaka åt oss. Det låter ju som shit nice. Så det är jag också taggad för. Jag måste bara kolla med vår lärare för vi har praktik just då. Så måste se att det faktiskt passar. Vad annat? Jag har också fått en challenge. Nämligen Ann-Sofie, min före detta kollega, har gjort en sån här mirror makeup challenge på sin YouTube-kanal. Jag kan länka den videon här ner. Och där, men hon har gjort den där challengen och nu har hon challengea, säger man? Hon har utmana mig att göra den där challengen. Oh god, let's see how it goes. Nej, men det kommer säkert vara superkul. Så det ser jag fram emot att göra. Och alltså jag vet som inte. Är det bara jag? Eller har någon annan också det problemet? Då det som börjar bli höst. Så får min hårbotten något fel. Alltså han blir så otroligt torr. Och han bara kliar och kliar. Och men har jag på mig som svarta kläder. Så är det helt som täckt. I så här hudflagor från min hårbotten. Och jag har provat en massa sådana medel och sånt. Men jag tycker som ingenting riktigt hjälper. Så om någon av er har något tips på vad man kan lägga i håret så skulle ni ju kunna vara snälla och kommentera. Help your girl out. Nu ska jag i alla fall typ se på lite YouTube. Jag har lite pudding där på bordet. Sen det är propud vanilla som jag ska äta. Men det är typ kolla YouTube. Imorgon ska jag till psykiatern faktiskt. Vi får se vad han tycker nu. Jag äter ju antidepressiva. Och jag har ätit dem nu kanske nästan ett. Börjar nästan vara ett halvår snart. Och alltså jag tror nog de har hjälpt. Åtminstone mot min generella ångest. Men som de här själva, som du får riktigt stark ångest så tycker jag han ångesten är nästan sämre. Eller jag får som jättemycket så här självskadetankar och sånt. Och som riktigt så här. Nej men alltså jag har aldrig varit så det starka självskadetankar. Att jag vågar nästan inte befinna mig själv som i ett rum. Där det finns typ någonting man kan skada sig själv med. För det känns som att jag inte kan motstå de här tankarna. Och det är som aldrig upplevt förr så jag undrar nog om det som på är på grund av medicinen. Det ska bli intressant att se vad han tycker om det. Är att man ska byta medicin. Eller vad man ska göra. Ska jag få gå på terapi? Eller ska jag bara hålla på med mediciner? Jag är typ lite nervös för att jag vet ju som inte så bra hur jag mår. Känns det som. Nej men just för då jag har varit där hem hela sommaren. Så är det som såklart jag har mått bättre då. Då är inte jag som har haft någonting att ha ångest över. Att jag har ju som inte haft någon stress eller någonting. Men jag vet som inte alls hur jag mår sen. När men då allting börjar på riktigt igen. Så nu har vi ju haft en vecka skola och jag har varit jättetrött hela helgen. Jag vet som inte om det bara beror på att man kanske inte typ
van med att vara i skolan och sånt. Eller om det är att jag inte är redo att vara med folk och sånt ännu. Så det är som jättesvårt i sig hur jag faktiskt mår. Eftersom att jag inte har levt ett vanligt vardagsliv på länge. Men yes. Enough of the babbling. Jag ska ta och kolla lite YouTube. Och så får jag se. Vi ses igen. Hello! Idag är det tisdag. Och jag har funderat lite. Och kom på att tänk om jag skulle istället som gör så att istället för som filmvloggar så gör jag som den här videon och som filmar och berättar om mina tankar och så här. Och kanske om jag gör något kul så kanske jag filmar här. Men som, så att det blir typ lite som en dagbok. Att det som pågår under flera dagar. Så här som, nej men som nu. Som jag har gjort. Om ni tycker att det är som en bra idé så kan ni ju som kommentera. Jag kan ha lägga ett kort dit om, och fråga typ om ni vill se mer sån här liknande videon. Så får ni ju trycka ja eller nej. För det här skulle vara som väldigt passande för mig nu då jag typ har skola och så. Att jag som, nej men, filmar som lite så det nu som då och typ berättar att nej men alltså hur känns idag och vad jag, nej men som helt som så är random. If you like it, we'll make it a thing. Om det här blir shit så skitar vi här. Nu på är med. Ja. Jag har nu busat mig. Och hörni, jag har ju haft lite busproblem. Alltså brun utan sol. För jag har ju som inte hittat någonting. Eller jag har haft en bus som sög. Men nu har jag hittat en som är skitbra. Och skitbillig. Det var faktiskt Velle som tipsade mig. Jag kallar en kursblogg här nere igen. Alltså jag typ nämner Velle i alla mina videon. Men ja, ni hittar hos bloggläsaren. Han är bra. Men hon tipsade mig om detta. Coco Brown heter det. Och det finns på vissa ställen. Jag har handlat mitt på Tokmanni. Och det kostar typ på riktigt. Men vad kostar det? Kanske nå 13 euro om jag minns rätt. Och det är riktigt bra. Dessutom så är det så denan att man behöver bara ha på här en timma för som lite brun effekt. 2 timmar för brunare. Och så 3 timmar som max. Efter 3 timmar så slutar det göra en brunare. Så man behöver som inte sova i här. Så man kladdar som inte ner sängen. Och ja, men så är riktigt bra. Jag gillar det. Och det är som också... Som jag busar mig så här på dagen. Och jag kan som faktiskt gå ut i det här. Att det ser som inte så. Typ det förra jag hade så såg man helt grönbrun ut. Så man vill som inte. När man går ut. Då man hade det på utan att köra av det. Så ja. Och eftersom att det så det gradvis blir brunare. Så för er som vill ha som naturligare. Så är det ju som också funkar jättebra. Men som jag sa igår på dagens schema idag så är det psykiater som jag ska till. Och sen ikväll ska vi till mamma och pappa. Annars så är det ingenting fortsättningsvis förkyld. Men ja, jag kanske typ skulle börja, jag kanske börjar redigera den här videon idag. Så får ni som se, eller så får jag se först om det blir bra. Blir det, tycker jag det är okej? Så får ju ni se det. Och då vill jag att ni ska kommentera om ni gillade henne. Att jag uppdaterar det så här lite varje dag. Att det inte som blir en vlogg från morgon till kväll. Utan att jag typ berättar att jag har någonting till sig. Och så vidare. Så kommentera och gill. Och let me know vad ni tycker. För det här skulle passa bra nu med mitt schema, min vardag. Då är skola och jag... Orkar inte göra så mycket annat än skola för jag tar mina krafter. Men yes, nu ska jag se på Sandra Lindahl. Alltså hon är typ min favorit-youtuber just nu. Jag ska se på hon. Men yes, jag hör om mig. Hej allihop! Nu är klockan typ 4. Och jag har varit i psykiatern. Jag var dit 1:30 hade jag tid. Och... Vi kom överens om att medicineringen fortsätter som den har varit. Eftersom att han tror att de här självskadetankarna och det jag berättade tidigare om.
att det inte beror på medicin utan att de beror på hur jag reagerar. Och så också skrev han ett sån här B-intyg åt mig som innebär att jag får börja söka en terapeut via FBA och får börja gå i psykoterapi. Och FBA ersätter som en del av den avgiften. Så ända sedan jag kom hem så har jag ringt åt en massa terapeuter. Alltså säkert typ, alltså jag har ringt över 20 stycken terapeuter, nästan 30 terapeuter nu sedan jag kom hem. Många har inte svarat, eftersom att klockan börjar närma sig 4 så kanske de har slutat för dagen. Men det var också väldigt många som hade fullt. Och min en kompis, så hon har också sökt terapeut via FBA och hon har hållit på sen mars. Så ja, det lär vara väldigt svårt att hitta någon. Så vi får hoppas att jag hittar någon nu snart så att det inte tar typ ett halvår. Men det känns i alla fall jättebra att så få börja gå på terapi just eftersom att medicin är ju som bara en tillfällig lösning. Själva terapin lär ju mig hur jag ska göra då jag känner att jag börjar få ångest och som verktyg jag använder mig i vardagen för att typ klara av allting. Det kommer att vara skönt att få börja om jag hittar någon terapeut. Yes. Men jag har hållit på att redigera den här vlogg-ish dagboksgrejen. Och han har börjat bli ganska lång. Så därför tänkte jag att jag avslutar han nu. Men ni ska inte glömma att kommentera vad ni tycker om den här idén. Om jag skulle typ börja läsa här dagbok på min YouTube-kanal. Alltså att jag som berättar typ tankar och sån här. Men jag hoppas ni gillar den här videon. Och tack så jättemycket för att ni har sett så här långt. Och glöm inte nu heller att prenumerera. Och så ses vi i följande video. Hej då!